Vi kom ut med slöv. Det var någon gång i slutet på 80-talet. Och då ville han ju ha båten halvdäckad. Med lärk tror jag det var. För det var det jag brukade köra med till däck. Och så ville han ha satt på en liten blykjul. Så stor, men det var ju det första gången jag smälte bly och hällde i en form. Och ja, jag höll på med det, så var det en massa folk här runt omkring som blev väldigt nyfikna. Men ja, nej, men det... Sen ett par år senare så skulle jag göra om. Jag tror jag skulle flytta blykjölen, tror jag det var, för att jag skulle balansera bättre. Så att då gjorde jag det. Sen påstår du att jag har gjort masten också. Det är mycket möjligt. Det minns jag inte. Spridstock och allting brann ju upp i den här branden på laggården. Jag förstår. Mm. Ja. Master jag gjort. Nej. Men blykörlar är inte så många. Så nej. Det minns jag ju. Ja. Det minns jag ju bra. Ja. Det var en trygg båt att segla. Ja, jo, jag fick ju vara med en gång på en kappsegling faktiskt i Grebbestad. Så att, ja, det verkar som att han blev nöjd. Men där som inte var nöjda var ju hans konkurrenter då. Han seglade ju för fort för dem, tyckte de då. Ja, det var ju ett elände förstås. Ja, men, det var lite trubbel. Ja, men det får man ju ta. Jajamän, ja. Men lotsbåtar skulle vara snabbare om... Självklart. Och sen en sån yrkesbåt, man måste kunna ro den också. Ja. Det var viktigt att kunna komma fram. Så därför så var den rodbar. Mm. Helt riktigt. En fantastisk, underbar båt. Ja. Ja. Haft mycket roliga turer med den. Ja, det förstår jag. Ja.